Hej. Här var det fullt kaos. Ja. Vad händer där nu då? Ja, men nu är det ju äntligen dagen D nästan. Sjöbo marknad. Ja, dagen innan Sjöbo marknad. Ja. Och det uppstod problem direkt, Annie. Det uppstod problem direkt. Alltså, folk visar sig att fan oss, vi kan inte komma till Sjöbo marknad. Nej. Så vi får beställa istället. Och den påsen. Så det flyger ut grejer innan vi ens kommer till marknaden. Oh ja. Men du, jag lovar att det finns grejer. Mm. Mm. Och där. Och vi kommer med oss Oden. Tillökning. Vi plockat gänget från Starups gård. Jajamän. Det är de som arbetar bäst. Så ordra packas, sen ska det hämta skåpbil, packas in i skåpbil, köra till Sjöbo. Mm. Så nu får alla hänga med till Sjöbo marknad. Åh, det blir kul! Ja! Yeah. Så, det var allt packat och här kommer de två. Här är vi en som har burit idéer. Här har vi en ny början. Uff. Det blev bra tryck när jag sa att glaset kommer inte tillbaka. Det är de som finns. Men vi har i alla fall med oss lite glas till Sjöbo. Ja, det känns viktigast. Mycket ska krossas hos Postnord först. Nu har jag suttit och skrivit ut prislistor. Datorn har vi här. Allting är liksom komplett nu. Jag hoppas inte jag har missat någonting. Och vi har då lite såna, dels samlingsprislistor på doftagrogar, ölglas, overall vad vi har, egna och sen så en total prislista också. Så jag tror det blir perfekt. Det blir skitsnyggt. Herrsorf kommer ju också med sitt dammiga jävla skit, det som står här uppe. Så ja, nu är det nära. Hur mår du? Ja. Ja, det är fint. Ja, bra. Då kör vi. Ja, det är lite inköp. Måste ju hålla drycken kall under marknaden, förstår ni. Just det. Just det. Det är viktigt. Vad är det? Oj, alltså jag har tänkt på det. En partykul. Ja, du, fy fan. Jag tänkte lite på det. Nu då när vi flyttar så körde vi också deras biluthyrning. Ja. Och tog en sån liten lastbil istället. Mm. Och det blev ju för litet för ett flyttlast. Nu när vi har den här så är jag lite så också. Jag är lite. Du behöver inte. Nej. Gud. Kommentarerna kommer att hålla. Ja. Du, jag hörde att du fick såna jättebra handskar, samma som Tim har på sig nu. Nej, jag tycker att det är en riktig. Då har vi tömt hela stället här. Ja, kom med, ska ni få se. Allting vi äger och har går tydligen in här, kolla. Det ser katastrof ut, men det är vissa lådor är öppna så de faller liksom. Men det är upp där va, och sen kan vi katta in de här två som avslutning här nu. Oh. Värdering. Du, jag tycker att du har staplat väldigt fint. Hej Sune. Jaha, vad händer här ute då? Men nu är det verkligen dagen innan fix. Ja. Det har inte funnits tid till att lägga sådana här om 6. Ja. Så då får man ta hjälp. Har vi anställt folk här? Jajamän. Och sen så har vi kommit fram till att vi vill pyta våra påsar också. Just det. Men vi vill inte trycka på påsarna. Nej. Så vi använder vår tejp och brandar upp våra påsar. Det blir superbra. Går det bra, Niklas? Alltså jag är mer en sån här, liksom, jag är dålig finlirare kille. Om man ska dra grejer, om man ska lyfta grejer och flytta saker, då kan man ringa mig. Det är rätt bra. Vill du möblera om lite här på terrassen medan vi tejpar då? Det kan vi göra. Mm. Första laminatorn. Ja. Köp inte en laminator av märket Laminator modell LM4. Den funkar förra året.
Sen har hon legat och vilat till i år. Funkar inte. Får man dra fram domino. Det är en bra laminator. Titta här. Har vi tejpat här. Hur snyggt. Helt plötsligt blev det färgtryck. Helt plötsligt. Ja. Nej. Så viktigt är det inte. Nej. Nu du. Ja, den där var lite. Men Niklas. Glömde vi bilnyckeln? Nej, den är här i fickan. Jag tar inte i dig med utan handskar. Vad heter den? Vad heter den serien? Den serien Niklas. Ta aldrig i burgar utan handskar, eller vad heter den? Jag sändes inte upp i Norrland. Julled party lights ska vi ha till vårt tält om det blir mörkt. Till vår partycooler. Julabelysning. Kallas det julabelysning? Ja, det var väl där ni köpte den. Ja, just det. Nu jävlar var vi klara för kvällen. Nu går vi lägga oss. Jaha. Mhm. Det är ett säte som är tomt. Ja. Han skulle tydligen borsta tänderna. Det gör inte vi andra. Vi tänker att man ska... Ska vi åka den tiden vi sa eller... Ska man sköta sin personliga hygien? Ja. Ni vet att Niklas är inte så jävla fräsch. Ja, ja. Nej, vi får titta och vänta då. Ja. Idag är i alla fall dagen det. På riktigt. Mm. Allt bärande, allt konkande har ebbat ut till denna dagen. Nu återstår det bara byggande. Ja. Och det blir roligt. Nu du. Hej Tivolit. Ska ni åka något i år? Nej. Nej. Det är inget åkande. Här är platsen nu. Kan vi bara flytta den sopetunan så kommer ni åka. Ja. Kolla, här är till och med plats att köra runt. Bilen. Det här plats för fan. Varför inte stå? Nej. Nej. Tack. Då får vi vända. Sen är frågan är om vi ska få den liksom ännu bara 20 cm. Ja, det är strålande. Kolla. Det är jättebra. Den är man nöjd med. Ja. Här typ. Jag bara flyger ut grejer nu. Oj, där flög det ut. Vad fan hände här? En och en halv timme senare nu och det ser inte ut som att det hänt mycket, men det har hänt mycket. Väldigt. Det viks och det kommer liksom bara ta 45 minuter till, sen så kommer man bara ha... Ja, sen är allt uppe och klart. Nu ska Tim vara lite ansvarig för det elektriska. Ja. Montera upp en kyl och kanske lamporna. Ja du, det där behöver, du ringa en elektriker för. Ja, ja, det där får inte lov att göra själv. Lägg in en förgreningsdosa, en förlängningsladd, behöver man en elektriker. Jaha, just det. Fan också. Känner ni någon? Nu är vi igång på riktigt. Ja du, det blev en rivstart i år igen. Ja, det blev det verkligen. Det är, alltså, vi har saker att göra, men vi hinner inte göra saker. Nej. Nu blev det liksom vika, men sen så hann man inte lägga in prylarna i iSettle-maskinen. Så man står där och bara, vänta lite, jag måste bara ta en bild på den och ta en bild på den som du vill köpa. Men nu är vi igång. Nu är vi igång. Nu liten andpaus också. Ja. Han som arbetade hårt förra året, han är tillbaka. Jag sitter här och tejpar. Han arbetar lika jävla hårt då igen. Jag gör andra krysset. Det är förberett redan. Så himla bra det här blev med nya utseendet. Ja. Rosa och en grön. Riktigt snyggt. Så syns det. Ja. Sen så har vi köpt en sån här. Den fick grön tejp. Oj, oj, oj. Tältet har till och med flygit iväg en gång. Ja, fy fan, vi fick ta av väggen. Men det är mycket... Jämfört med förra året så hade vi ju den silvertapes-girlangen med kepsar. Ja. Det här kom Tim på i... Ja, vi köper S-krokar. Ja.
Han är bra uppfinningsrik, Tim, alltså. Ja. Det känns det bra, Niklas? Det känns otroligt bra. Jag är lite jord för det här, tror jag. Ja. Man bara går och snackar med folk kring lite grejer. Ja. Så jävla skönt. Bra sommarjobb. Mm. Bästa sommarjobbet. Välkomna. Är det för varmt i solen eller? Ja, det är jättevarmt. Där går inte var. Jag ska sätta mig här strax på podda. Ja. I lounge. Vi köpte ju fan 3 meter till. Ja. Till lounge. Lounge. Fjärde. Vad säger han? Hej podden. Jag jobbar. Ja. Men så var det att... Borgare från Tolunga 17. I bakgrunden. Ja, men alltså så här, så på dem. Besvär att du kan verkligen se på spice. Men yes. Vilka problem de har. Ja. Säg, Tolunga 17 burgaren, mycket goda smaker, men det var konstigt att burgaren på fläsksidan var kall. Hade gärna provat den lite varm, men goda djur som har sprungit runt Sjöbo. Lever du ditt bästa liv nu, Niklas? Åh ja. Här ska jag kunna stå varje dag, alla dagar. Nej, det behövs inte. Men du har ju redan. Ja, för ett litet tag sen så hade vi ordning här bak i bilen. Men det går fort och blir kaos när man ska gräva fram prylar, alltså. Det flyter på. Det är mycket folk som har varit förbi. Va? Hur känns det? Bra, jag är snurrig. Klockan är 4:10. Och det har varit full rulle sedan 10. 6 timmar. Så man springer runt och hänger tröjor. Så ska man snacka med folk. Och sen så ska någon betala. Och sen så kommer någon bakom ryggen och ska betala före. Man är väldigt snurrig. Men det är svinkul. Vad fick vi för gåva? Stason med familj. Nej. Kommer leverera det. Alltså kolla. Har Niklas sett detta? Ja, jag har sett det. Gräddbull. Stason! Han är duktig till att baka. Han skämmer ut oss. Skämmer bort. Jag har dragit in mycket till Slask nu. Ja, verkligen. Det är bara mer försäljning. Vi kommer ha en diskussion om arvodet. Fan att vi inte spikade innan. Ja. Vad fint. Jävla fint. Och Danny, han knägar på här. Vill ni hälsa mig till YouTube då? Tjena YouTube! Ja, det är riktigt ju. Ja. Så, och sen. Varsågod. Underbart. Tack så mycket. Tack. Nej, jag har ingen penna. Vad händer nu? Vad händer nu? Ja, men det här är inte godkänt, Tabba. Det här har inte en elektriker satt upp, för fan. Va? Helvete. Ja, men det här får ni inte hålla på med. Sätter du igång här nu? Kolla, han har switchen där. Nej. Oj. Ja, nu kommer det börja brinna. Nu börjar det brinna. Nej, men hej. Vad är de ni för nöjd? Välkommen till en mukbang med Niklas och Tim. Mm. En poddserie i 8 delar. Där vi pratar om 1. Vi pratar om allt från mat i främmande länder till könssjukdomar. Allt mellan himmel och jord i vårt tokiga liv. Idag har vi köpt mat ifrån ett jättespännande kök som nyligen har hittat hit i Sverige. Det thailändska köket. Det är första gången jag äter thailändskt. Från Nong's Kitchen detta. En klassisk pad thai. Och Niklas, han kör röd thai, röd curry, vårrullar och ris. Du kanske aldrig har sett det här förr, Habba. Det är det nyheter för dig. Det är något nytt. Ja. Det ska smaka. Är det med någon sån koriander eller vad det heter? Det är mycket möjligt att det kan vara det, faktiskt.
och andra kryddor än salt och peppar. Nässa. Mm. Vad är det för något? Det är det jordnötter eller något sånt de har krossat. Ja, och man det kan har du aldrig sett förut. Man kan säga också, Abba, att det här är lite grann som spaghetti. Okej. Okay. Ser platt ut liksom. Ja, man kan säga bandpasta som du vill. Och vet ja. Du, det kom ju faktiskt, pastan, det kom ju från Asien. Nej. Jo, det visste du inte. Nej, jag trodde det var italienskt. Ja, men de åkte över dit och så såg de och så tänkte de, det här var kul. Det var det de tänkte, det här var kul, fast på italienska. Exakt. Och nästa avsnitt, då äter vi indiskt. Och nästa vecka, då får ni se det här. Sitter hela min släkt och jobbar här. Far där och kusin där. Sen finns det en liten, liten buse där bak i bilen sen som lön. Ögonblick, jag vill säga lönen. Kom här nu. De är duktiga. De är jätteduktiga. Jag har aldrig sett någon vara så duktig faktiskt. De kan så mycket. De har fått in snitsen så här som nu. Har du fått någon cigarett idag? Nej, jag har inte fått några cigaretter. Trots allt så jag vill inte ha någon. Nej, cigaretter. Det är bra. Folk visar respekt. Ja. Ja, då är det dags igen. Maybe it's easier for me. Yes. Idag så ska vi se till att få styr lite på det som finns i bilen här nu på förmiddagen. Annars är det samma princip. Fåtöljerna. Niklas. Ah, här är mycket, mycket tomma lådor inne i bilen också. Oh ja, det vill man ha. Kul att Niklas vaknat slut också i morse. Jag har ställt in det här. Har du lite egen verksamhet nu, Habba? Ja. Skånes sämsta karikatur, fråga efter Habba. Jag vill ha. Här känner man igen. Kolla, det är en snusgumma som sitter där. Jävlar! Svinlikt ju. Han känner jag också igen. Ett Hub Original. Här är de bästa 50 kronorna jag någonsin kommer att spendera. Tycker jag. Laddar ni för... Jag har på slugan snart. Ja, den ser jag fram emot. Det är lite av en sommar. Åh, fy fan du. Blir det Melle? Jajamän. Melle i bröd. Det där är ju värdigt, värdigt en stillbild, det där jag precis bevittnade. Är det brunch, sådär? Här kommer en gottegris till. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Så värmar jag ändå också. Är du en sån som kör från båda håll? Mm. Klädställningarna fixar ett lyft här nu med tejpen. Kolla nu när man står och bläddrar, då vet man. Jag ska tro. Vad som gäller. Samma här, den rosa klädställningen. Så, bra. Du tar en XL av rosa. En riktig veteran här med slaskkeps. Kommer sponsring till Habba stuga, kolla vad fint. Lubuski gin. Polsk gin. Så nu blir det gin och tonic i stugan. Fy fan vad gott. Tackar, tackar. Tackar. Vem är det som kommer gin? Det är slut alltså. Vi fick öl förra året. Ja. Nej, nej. Tack så mycket. Har du sålt här så? Ja. Flera, sju kepsar var det va? Sju kepsar. Ja, wow. Det är som smör i solskenet. Ja, ja, ja. Jag måste kolla, jag lägger dem ju bakom så här. Ja, så att de inte ska få sitta. Ja, absolut. Nej, men jag har sagt att jag ska lägga undan ett par stycken också till senare. Jag har fått vink med hela dagen. Ja, ja, ja. Ja, och så kommer du nu och ordnar det. Det är bra. Hur känns det nu då? Jo, men det känns bra. Men det är lite mer så här... Lite, man har lite spring i benen idag. Ja. Man har stått upp
för mycket. Ja. Så det känns i benen. Ska du ta ett varv på marknaden och bara gå och titta? Ja, man får nästan titta. Göra det. Det är bara sån museigång som man strosa lite. Ja. Hur går det idag då? Det går bra. Krängde mer igår, men jag tror att folk kommer börja droppa in nu. Ja, men klockan är 3 nu, så jag tror folk kommer börja droppa in där efter 4. Är det katastrofplanering på något flagg som har varit för lite, tycker ni? Nej, det, jag vill inte säga att det är... Alltså, den här blåa MFF-flörten, den har gått åt. Ja. Ja, men... MIG-metallen. Ja. Den har vi jävligt många medier. Men du hade en backstory där till den. Ja, men precis. Det var bla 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 som vi hade många nämnt. Ja, exakt. Ja, det var bla bla bla. Ljusagrog M har också bara... försvunnit. Mm. Folk är små på själva marknaden som dricker ljusagrog. Ja, verkligen. Men kepsar finns det? Oh ja. Till slut kom ni också, ja. Hej! Vi har varit här hela dagen. Ja, precis. Hela dagen. Men du har fastnat i munkarna. Ja, det var munkarna. Jag har sålt lite kepsar faktiskt. Ja, men det förvånar mig inte dumt. Den är inte så svårsåld som många tror. Nej. Nej, den går som smör i solsken här. Man vill bara se den liksom. Ja. Den ser ju bättre ut i verkligheten än på oss. Kan man säga vända om det, så man får se ryggtavlan. Båda två, jag kan stå framåt. Så ser den ut framifrån då, va? Kanon. Ljudigant. Ska alla grogg eller? Nu har Hubbe äntligen kommit i undsättning. Kolla du. Med grogg. Och is också. Och här är barbordet. Vilket ska han ha? Han får ha en grogg. Får han ha? En grogg. En groggstorlek får han ha. Ja. Ja, men där är en grogg till Niklas. Ja, men det ser han rätt bra. Ja. Jag glömde ta isen först, men... Ja, men det löser sig. Åh, oh, det luktar gott. Jo. Oh. Så, då har vi fan med en P2. En P2! Samma färg. Vi har den, och så har vi den. Den röda. Så, då blir det... Det här till grabbarna. Isen kommer hinna smälta i den innan Niklas är... Färdigsåld. Det är för många långa ledtider på Niklas innan han kommer till scen. Ja, jag tänker att de där... Ja, det är länge sedan. Tack ska du ha. Ha det bra. Ta nu Niklas här. Vad ska du Niklas? Åh, nu saknas bara DVD. Ja. Ah, tack. Ja, men nu, okej. Som du har längtat nu. Du har stått och varit törstig i 2 dagar. Vad är det här nu? Det var inte din favorit, eller? Han är ännu god ändå. Det blir en sommarklassiker. Det är lite citrusaxigt. Mm. Hur jävlar han, ta hela. Det är svett. Det var ingen sprit i den här. Yes. Ja, då har du blandat den bra. Du, den här var god. Jag blandade perfekt. Den var god. Hubbe. Groggblandaren nummer 1. Nu är det synergier här. Härsor, podcast, gäster, män i grupp på Sjöbo marknad. Ja, om ni har gjort något intressant. Du, Härsorf, poddar med Habba där nu. Ja, ska du gå och byta av Habba och ta en 20 minuter? Jo, men det kan jag göra. Ja, jag gör det så tar jag över här. Ja, det blir jag som tar över. Jag behöver din signatur här. Det ska jag få. Oh, vem har skrivit här då? Alla utom du. Jag ska skriva också. Vad kom du med för något? Jag kom med flak till er. I den? Påse. Den är ju perfekt för dig. Stort tack. Vi ska slita dem i hälsan. Så. Då var det allt vi fick med från dig i den här videon. Ja. Tack. Och bara det här fick vi också en gåva. Ja. Mörk snapphanelager. Niklas, ska du... Nej. Jag snurrar om, det händer aldrig. Jag snurrar om.
Nej, snurra om. Ska jag bara ta positiva tankar nu. Och så missar vi. Skicka vidare till Hampe. Nej, du fick ju bara några. Kom igen nu. Skicka vidare. Men nu är det ju kasta. Nej, nu mår jag dåligt. Lite ner. Jag tog handen. Man måste ju smaka om ja. Ja, det var katastrofinsats det där. Det var hemskt, nu mår jag bara dåligt. Ska vi stänga den här skiten och gå plocka hem? Ihop. Packa ihop. Det är stängt där, gå nu. Och ni som är nyfikna på sopkärlssituationen på Sjöbo marknad. Väl tilltagna kärl finns utsatta med jämna mellanrum. Här har vi ett kärl. Här kan man slänga sitt avfall. 370 liter grön med svart lock. Här borta har vi ett kärl till bakom de unga tösorna där går. Där har vi ett kärl till. Så det finns verkligen möjlighet att slänga sitt skräp på Sjöbo marknad. Kazakisk konjak. Inköpt på plats. Ja. Är det dags att provsmaka lite? Absolut. Du har inte provsmakat någonting? Nej. Inte på plats heller? Nej. Du har inte tjuvat på en annan flaska? Nej, nej inte helt. Häll inte upp hela glaset. Nej. Det är bara så man smuttar. Ja, det är bara en liten en. Oh. Jag vill vara med. Ja, det blir bra så. Vi får börja där. Jävlar, det är bra tryck idag. Jävlar vad den var. Det är nog glaset som gör att det blir extra. Oh. Den var bra fan. Den värmde på bra i bröstet faktiskt. Men man kanske behövde en sån för att... Ja, komma igång. Bara en liten sån. En liten hutt liksom. Det var helt fel glas att dricka ur i alla fall, det kan jag säga direkt. Hur många procent var den? 40. 40, ja men det var inte så farligt. Ja. Men det är god, ja, fan. Absolut. Den är väldigt smutvän, den till en kopp kaffe. Ja, oh. Folk står och kör där, någon är snackesugen där, där står Theo ju. Jajamän. Klart att jag snackar med töserna, eller hur? Skål! Oh, yeah! In i munnen! Och du, det var inte första gången. Oj! Så ja. Vet du vad som... Nu kommer vi åt som en applåd. Ja! Men... Och sen så kommer... Kolla här. Detta är enda stället som erbjuder sån här service. Oj. Jag kommer bina direkt. Så, in och köp. Slash.gg. Exakt. Hur likt? Kanon ju. Ja, det blir... Är det ny karriär? Ja, verkligen. Ja, du har kommit igång som fan nu. Kul. Folk har redan blivit utkonkurrerade. Ja, de har fått stänga ner. Ja. Men det är full fest hos oss. Ja, verkligen. Man märker att folk börjar packa ihop sina stånd nu. Ja. Men hos oss är det aktivitet fortfarande. Vad är klockan nu då? Klockan är snart 9:15. Ja. Och det har gått bra. Alltså det har, vi har fått sålt jättemycket. Mm. Fan, svinkul att folk har kommit förbi. Ja. Nu håller vi väl öppet i kanske en timme till. Ja. Och sen så ska vi ställa oss och räkna prylar. Ja. Och göra det enkelt för oss när vi öppnar upp. Men det blir lite lättare att räkna nu för många grejer som... Det är jättemycket som är borta. Ja. Det är bizarrt. Ja. Så jävla roligt. Så se till att lämna en like på videon. Spana in slask.gg, det är ju vi som är här idag. Ja. Och sen så är det, lämna en liten kommentar på videon. Och sen så är dessa pågarna all in kryb him. Ja, all in kryb him. All in kryb him. Tack och, och så tack till alla vänner som har hjälpt oss. Ja, stort tack till Niklas framförallt. Och sen så har vi Habba, karikatyrmannen, Theo, Emil, döttrarna. Allihopa, Thor och Alfa. Ja. Hela här surf. Och sen så har ju vissa stått och bara groggat som brukar kolla på YouTube. Puss.